Och nu är det 10, då lägger jag in växel, va? Så ska vi försöka komma iväg härifrån. K höger, svag, vänster, lång. Det här är K höger då, så då. K höger, svag, vänster, lång, nyper, medium, 60. Krön, 50. Tvär höger minus, upp till full vänster över krön, 60. Full höger till tvär vänster minus. Till medium höger plus över litet krön, öppnar upp till krön i svag vänster minus, 40. Medium vänster plus över krön, 80. Medium vänster plus över krön till medium vänster minus. Till tvär höger plus 60. Är jag med? Jag tror det. Svag vänster. Vänta. Här är vi tvär höger, va? Och sen då krön. Svag vänster minus över krön. Ja. Ny för något. Halvlång till krön. Full höger 50. Ja. Medium höger över krön 60. Nej, vänta. Här nyper det. Här nyper det lite. Här nyper det. Ja. Medium höger över krön 60. Svag vänster upp, nyper K över krön. Ja, den har vi. Kom igen. Till svag höger, nyper medium till svag vänster, minus 50. Kom igen, kom igen. Tvär vänster plus 60. Tvär höger minus, nyper K minus 40. K vänster minus 80. Tvär höger minus 180. Tvär höger minus 180 måste vara här. Nej. K vänster. Nej, vänta till vi får 180. K vänster minus 80. Tvär höger minus 180. Nu är vi nog vän, ska du se. Det var en lång jävel där som nöp det här. Nej, lång som nyper. Tvär vänster. Och lång som nyper. Jag har ingen 180 än, så det är lugnt. Jaha, då har jag före. Ja, kanske. Där. Här. Här, 180. Ja. K vänster 100. Svag vänster Kings 300. Dålig väg här då. Full höger över litet krön. Ja, kom igen. Svag vänster 100. Medium vänster. Svag höger 150. Ja, här kommer ju medium vänster då. Och så svag höger 150, ja. K höger plus 50. Det har vi här framme. Yes. Medium vänster plus 150. Ja, stämmer. Tvär vänster minus smalt. Ja. Till medium höger plus över litet krön 80. Medium vänster halvlång nyper tvär. Till K höger minus 80. Vinkel höger i väg själv över krön 50. Det är där framme, ja. Alltså svag vänster minus till krön 250. Ja. Litet krön förbi L-torn 60. Ja. Svag vänster minus till medium vänster 300. Medium höger över krön till krön 150. Alltså medium höger över krön till krön 150. Bra, Britt, nej. Litet krön 250. Ja. Medium vänster plus över litet krön halvlång nyper. Alltså medium vänster plus över litet krön halvlång nyper 60. Ja. Full höger 200. Kom igen. Litet krön till medium höger minus. Öppnar 40, vinkel vänster i vägskäl. Till svag höger 300. Alltså svag höger 300.
Krön förbi Eldtorn 150. Där, 150. Svag vänster 120. Kom igen. Medium höger lång till medium vänster. Till litet krön 60. Medium vänster plus 120. Medium höger litet krön 120. Vinkel höger i vägskäl öppnar genom bom. Alltså öppnar genom bom här. Svag vänster över gupp till litet krön. H0 vänster i vägskäl. Åh jävlar. Svag höger över krön. Nyper medium till medium vänster. Till svag vänster till full höger. 50. Medium höger minus 40. K vänster minus smalt 50. K höger plus nyper över krön till K vänster över krön. Är du med? Ja, det stämmer bra. Det går jättebra. Till K vänster över krön. Till medium höger över krön. Till medium vänster plus 50. Medium höger till K vänster över krön 50. Krön 50, svag vänster över krön, till medium vänster, till medium höger 40, medium vänster över krön till krön, öppen hål någon höger. Medium höger plus till... Vänta, är det något fel här? Öppen hål noll är det inte. Krön till krön, öppen hål noll höger, medium höger plus, ja, det finns ingen medium vänster, omgående tvär höger. Kör på våra. Nu är det förbi hus. Ja, det kommer igen, kom igen. Till svag vänster över krön 40, medium höger plus 120. Ja, kom igen. Till medium höger minus, till svag vänster minus. Till krön svag höger. Ja, kom igen. Till svag vänster över krön 60. Ja. Svag vänster över krön nyper medium. Till svag höger. Till svag vänster 80, K höger. Till svag vänster upp 60. Och här det ser K höger. Ja. Det stämmer inte, man plogar efter han har noterna. Svag vänster upp 60, krön 100. Yes. Krön 50. Medium höger minus 60. Full höger krön 60, vinkel vänster i vägskäl 120. Ja, förstår jag att han hade svårt det. Medium, alltså 120, medium vänster plus över krön 60. Svag höger 400. Medium vänster över krön öppnar och nyper halvlång upp över krön. Det måste vara där borta. Alltså medium vänster över krön öppnar och nyper halvlång upp över krön. 100. Krön 60. Krön 100. Krön 150. Ja. Full höger över krön 60. Ser du det där borta? Full höger över krön 60 igen. Litet krön 60. Krön 200. Krön 40. Ja. Medium höger plus halvlång, nyper minus över krön 60. Krön 200. Krön 450. Svag vänster minus upp, nyper något lång över krön. Till krön 750, alltså svag vänster minus upp, nyper något lång över krön till krön 750. Litet krön 150,
Medium höger plus över krön halvlång, nyper minus förbi mål. Där nere är det alltså litet. Jävla klockan. Det gör ingen. Vad var det här nu? Medium förbi mål 60, full vänster höger. Här är mål. Ja. Nej, där är mål. Full vänster höger, K höger plus 60. 2.09, 2.10. Bra, ja, men det gick bra. Det här var ju så att det är omöjligt. De stämde inte. Nej. Och det kan man inte klandra någon för. Det är som det är.